Så. Välkommen till kvällens presskonferens med Folkets assisterande tränare Mats Lindberg och Växjö Lakers tränare Sandhanna. Så, dina tankar om matchen? Matchbilden kanske inte blev riktigt den förväntade på förhand. Vad det beror på vet jag inte, men jag tyckte vi gjorde det väldigt bra med pucken. Jag tyckte vi höll den inom lag på ett bra sätt, med en bra disciplin. Fick HV kanske, jag ska inte säga vad de kände, men lite frustrerade. Tycker vi skapar mycket chanser. Jag tycker det är väldigt skönt att vi gör mål i powerplay på ett bra sätt. Carl Barnström framför mål. Det är där han kommer göra som mest nytta för oss. I den spelformen, det var viktigt. Tycker allt som allt vi sätter upp en jättebra bortamatch där vi drar på oss för många utvisningar som till slut kostar oss segern i den här matchen. Jag tycker vårt boxplay gör väldigt mycket bra, men vi drar på oss för många till slut, så det orkar inte stå emot riktigt. Mm. Thomas, dina tankar om matchen? Ja, vi har gjort betydligt bättre matcher mot Växjö fast har fått mindre poäng med oss. Så sport är inte logiskt alltid, men vi hittade någon väg att vinna. Två första perioderna så Växjö var klart bättre än oss och vi spelade väldigt krampaktigt och fick inte till någonting kan jag tycka. Ja, nu är de här första matcherna avklarade så att hoppas vi hittar tillbaka till ett bättre spel framförallt. Men både uppe i Stockholm och här så hittar vi en väg och får med oss poäng i alla fall och det kommer visa sig viktigt i slutändan. Vad är det framförallt ni behöver jobba med spelmässigt, Thomas, tycker du? Nej, men det är som jag sa, det ser krampaktigt ut. Alltså, vi vet ju vad de här killarna kan och vad de har gjort innan under säsongen. Så att det försvinner ju inte bara över en vecka eller en natt eller någonting. Utan det, som jag säger, slappar av, spela hockey. Det som kommer från ryggmärg och liksom inte tänka hockey, det hinner man inte med. Utan det måste bara ske. Så det var jag tyckte liksom att vi spelar väldigt krampaktigt, var sena vända situationer och det är väl ett tecken på tycker jag att man tänker hockey istället för att låta det ske som sagt. Sam, förutom de nämnda utvisningarna, är det någonting som blev direkt psykiskt? Nej. Om du ser tillbaka på premiären, har du några paralleller? Har du några skillnader som du tycker sticker ut? Jag har hunnit få frågan. Jag tycker det är svårt att dra några paralleller mellan matcherna. Det är väldigt olika typer av matcher tycker jag. Jag tycker vi är lite lugnare i vårt agerande idag. Kontrollerar pucken bättre. Jag tycker vi skapar kanske fler bra målchanser, rena målchanser idag. Men jag tycker det är svårt att dra paralleller. Jag tycker Modo och HV spelar rätt olikt. Och jag tyckte vårt mentala ingång var ganska olik. Så, dåligt svar på en fråga, men jag hittar inga paralleller så riktigt. Hur tycker du att domarna hanterar sina nya direktiv och hur tycker du att spelarna hanterar dem? Jag vill inte gå in på domarna. Jag tycker det har varit okej. Okay. Jag tyckte att vi har fått ganska lite powerplay sett till hur mycket spel i anfallszon vi har och hur mycket puck vi har. Men definitivt drar vi på oss för mycket utvisningar. Vi behöver bli mer disciplinerade med klubban och hur vi går in i situationen. Är det bara att trycka på en knapp för att bli Nej, men jag tror att en sån här förlust får alla att inse vikten av disciplin till exempel. Det här när ni har kommit igen Thomas två gånger nu i upptakten och liksom matchen har nästan börjat ta slut och det känns så för så. Är det någonting man på något sätt skapar energi av att ta med sig och ha nytta av? Det är väl klart. Ja. Det är väl, återspeglas väl lite där när vi inte får spelet att stämma, det är bara att det är krampaktigt och på slutet när då liksom måste slappna av och bara måste gå för ett helt enkelt och spela lite rakare, lite enklare. Inte fundera utan som jag sa, rakt och enkelt, ta puckarna till mål och sen man får kämpa inom. Då brukar det är en kampsport, då brukar det liksom släppa lite. Försöka spela fans, det brukar inte löna sig sådär, framförallt inte i C-starten utan alla är förberedda och krigar som sjutton. Men det visar på en stor moral i laget att vi kan vända tillbaka det här. Så det är klart att vi är med oss där till nästa match. Att vi visar ett fantastiskt tålamod trots att vi inte spelar bra. Liksom inte springer bort oss och släpper på ett mål. Som Sam sa,
Växjö hade ett antal riktigt bra målchanser då, som Westlam och Vägen räddade åt oss. Men vi jobbar oss vidare in i matchen. Det måste vara en, du säger tålamod, det måste vara en väldigt fin gräns mellan det här att man blir kastar alla försiktighet över bord och tokkör. Precis. Och liksom, för det kan man ju inte göra heller, måste ju ändå ha någon. De måste inte ska tänka för mycket, så någon sorts tanke mot den. Det är 60 minuter vi spelar, va? Så att det var klart 40 till Växjö då, och sen blev det lite jämnare på slutet då. Tack för det.